har präglats av dokumentärserien om Göran Persson. I öppenhjärtliga intervjuer kritiserar Göran Persson sina medarbetare i ovanligt hårda ordalag. Och det här är några exempel på vad han har sagt. Han har inte skrivit en enda tung genomarbetad artikel om näringspolitik. Den första han presterar som näringsminister handlar om EMU-frågan. Vad är det för hållning? Alltså att det här kan bli farligt, det kan bli fel, alltså sticker vi. Men det går väl inte att ha den attityden. Varför har man gått in i politik då? Jävla kamrersmentalitet, alltså det är mycket märkligt. Det är inte så märkvärdigt som kommer över hennes läppar. Men hennes styrka är inte tänkandet. Just så att säga, att behöva leda en regering som har en finansminister som lämnar under sådana här omständigheter, det är naturligtvis någonting som också stänker på mig i allra högsta grad och skadar mig och min förmåga och min eventuella talang. Ja, kära gamla Margareta. En mycket märklig person måste jag säga. Har ju inte gjort särskilt stora politiska insatser den sista tiden. Hon har kommit till vägs ände i sitt politiska arbete. Det blir allt mer och mer så att säga marginaliserat. Allt mindre och mindre tungt och genomgripande. Välkomna hit, Lars Stjernkvist, partisekreterare för Socialdemokraterna mellan 1999 och 2004. Mm. Kommunalråd i Norrköpingen idag. Och Lars-Johan Clemensson, ledarskapskonsult. Lars Stjernkvist, hur reagerar du när du hör de här uttalandena? Precis som du så slås jag av öppenhjärtligheten. Lite förvånad. Samtidigt känner jag att den rätt bild, men samtidigt lite... den är inte rättvis. Därför att det är klart att det finns andra sidor i Görans ledarskap som inte kommer fram lika tydligt. Så att rätt men inte rättvist, ungefär så känns det när man ser det. Du känner igen det? Vad har han sagt om dig, tror du? Eller vet du? Nu väntar jag ska kontra med en del snaskheter där. Nej, jag har ingen aning. Nej, men alltså det visste jag. Det fanns ju dagar. Så är det ju. Det fanns dagar och stunder då man önskade Göran till månen. Och sen några timmar efter så hade det där växlat. Och så är det ju. Alltså det är klart, i den här miljön så är det ibland en ganska hård, delvis ofrånkomligt. Men det som ju alltså blir lite svårt, det är ju... Nu när man ser det här, det är ju att man just vet där att det växlar väldigt. Och det gör ju att det blir en lite onyanserad bild. Samtidigt som man kan känna lite orättvist, det är ju att det som jag slås kanske mest av när jag ser det här, men den här delen förvånas jag inte så mycket över, men det finns andra sidor hos Göran som inte kommer fram, hans bakgrund. Alltså jag ser ju i inslagen hur han är präglad av sin bakgrund. Och hur menar du då? Ja, jag tycker det är rätt liksom fascinerande ändå att se hur storökt han tittar på storpolitiken. Men samtidigt så förstår man ju ännu mer nu än jag själv levde nära Göran. Hur mycket bättre han trots allt trivs och hur mycket tryggare han är i Munkfors Folkets hus än i maktens korridorer i Bryssel. Det kanske delvis... Och det där förklarar ju också hans popularitet. Men förklarar det han säger med sina kollegor också, menar du? Ja, jag tror det kan vara så. Jag tror att det både förklarar en del av hans bufflighet, men också liksom rädsla för konspirationer och annat och misstänksamhet som ju delvis kommer fram i de här uttalandena. Men samtidigt förklarar det varför han under drygt 10 år ledde partiet och var en uppskattad ledare och lämnade ifrån sig ett parti som trots allt var väldigt stort. Vi ska fortsätta på spåret. Jag vill bara höra med dig, Lars-Johan Clemensson. Du är ledarskapskonsult och har inte haft Göran Persson som chef, och jag vet. Men sett från sidan, hur tolkar du de här typen av uttalanden? Alltså det mest påfallande är ju behovet att rättfärdiga sig själv. För jag upplever att han... Alltså, man har pratat om hans narcissistiska ledarstil. Och där tycker jag man ser väldigt tydligt, skrämmande tydligt i de här uttalandena. Han har ett behov av att göra sig själv större på andras bekostnad. Och jag upplever att han i de här uttalandena har en väldigt lite koll på effekten. Hur menar du då, koll på effekten? Alltså, koll på effekten på andra människor, blir de sårade. Men framförallt kanske koll på effekten för det parti som han företräder. Är det till gagn för den verksamhet han leder? Mm. Är det till gagn för Mona Sahlin att bli utmålad på det här sättet? Nu tror jag paradoxalt att det kan vara det.
Därför att jag tror att Göran Persson undergräver sin trovärdighet väldigt kraftigt med den typen av uttalanden. Du pratar om en narcissistisk ledarstil. Hur kan man konkretisera det? Hur är en narcissistisk ledare med att han förstorar sig själv? Hur påverkar det verksamheten eller gruppen? Det största problemet är att han är mer fokuserad på sin egen framgång, sin egen bild, än på effekten av det han gör. Vad säger du om det, Lars Stjernkvist? Känner du igen det? Alltså, de här inslagen utan tvekan alltså, beskriver ju det. Men samtidigt då, det där man känner då när man har levt i politiken några år så känner man att den bilden inte blir riktigt rättvis. Därför att det finns då andra sidor i Görans ledarskap som förklarar varför jag var partisekreterare i 5 år och varför andra jobbar ihop med Göran stå ut med det. För det är klart, skulle det här ha präglat varje dag, varje stund, då hade inte så många stått ut. Men han har också andra sidor där han ställer upp och stöttar kamrater i omgivningen på ett sätt som inte kommer fram i det. Men det här som han ändå på något sätt inte verkar så svårt för att uttrycka, om man får säga så. Det verkar komma ganska naturligt för honom att uttrycka sig på det här sättet. Spelar det någon roll för en politisk grupp att ledaren kanske vid sidan av inte tycker att de han har rekryterat är så värst kompetenta? Ja, det är klart att ledarskapet spelar roll och Göran är ju en väldigt krävande ledare. Han krävde mycket av sig själv, han krävde mycket av omgivningen. Så var det ibland så att den kritik som han riktade, jag säger inte att jag försvarar inte de här påhoppen i programmen, men ibland så var kritiken de krav som man ställde fullt berättigade. Och ibland, alltså den kritik man själv utsattes för var ibland, alltså den var befogad. Därför att man inte hade levt upp de krav som man ska ställa på folk på den här nivån med det här ansvaret. För det är klart att det kommer aldrig att vara så att i den här miljön så kommer det aldrig att vara myspysigt jämnt, utan det är så. Det är så stress och som press och det präglar alla. Så men du menar att man måste vara en ganska bufflig chef för att klara av det politiska? Alltså buffliga, jag förstår inte buffligheten, men den här otåligheten, de här enorma kraven på omgivningen. En del av det tror jag är ofrånkomligt i den här miljön, det tror jag. Tror du att det finns några särskilda krav just på politiska ledarskap som skiljer sig? Alltså det är ju ett oerhört komplicerat ledarskap. Å ena sidan ska du vara en fighter, du ska söka konflikt, du ska slåss verbalt. Å andra sidan ska du hålla samman en grupp som ska fungera tillsammans. Och det är inte alltid samma person som är bra på bägge. Men samtidigt, det finns ingen motsättning heller som säger att det inte är möjligt att samma person kan göra. Om det är Göran Persson har ju ibland anklagats för att vara han som bestämmer och just den här buffligheten. Lars-Johan Klemmensson, vilken roll spelar det utrymmet för internkritik? Alltså om medarbetarna känner att jag kan höja min röst och jag kan kritisera här inte. Vad har det för betydelse? Alltså det är ju oerhört viktigt. En sak som har slagit mig i det här, det är ju hur olika människor har uppfattat saker. Alltså inte bara upplevelser utan rent sakförhållanden. Alltså om man inte hela tiden kalibrerar med sin omgivning det som sker, hur man uppfattar det som sker, så blir man ju väldigt isolerad. Och man skapar någon slags bilder för sig som kan glida ganska långt från verkligheten. Så man pratar om ensamheten på toppen. Men jag tror inte man behöver göra sig så ensam som jag upplever att Göran Persson har gjort det här. Men du menar att det kanske delvis kan förklaras då med hans bakgrund? Han var kom inte från toppgarnityret i partiet. Nej, jag tror att det var Görans styrka. Och samtidigt så blev det i vissa lägen kanske en svaghet, eller är i vissa lägen en svaghet. Jag hoppas att kommer att vara kvar i politiken som man får inte prata om dåtid bara. Men alltså, jag tror att en del av det här det handlar om att han kom ifrån en miljö långt ifrån makten och livet i makten. Och det var en styrka. Och det är en av de saker som jag har funderat på när jag sett de här första 3 timmarna. Det kommer att finnas den här typen av politiker med den bakgrunden i framtiden? Eller är det så att du måste vara så oerhört liksom utstuderad men också kunna spelet, makten och annat? För en del av det som kommer fram här handlar ju om en viss vilsenhet och viss skepsis till makten. Och frågan, kommer det finnas politiker med den bakgrunden i framtiden? Men du lyfter ändå fram hans kvalitet. Är det så i den politiska världen att man kanske inte kan ha så mycket internkritik? Man kan inte ha en regering med en massa ministrar som tycker olika? Jo alltså det kan man. Och lite grann handlar ju det här om politikens dilemma och partiernas dilemma. Att å ena sidan finns politiken för att många ska vara delaktiga och i det ligger att det måste vara högt i tak.
Samtidigt är det så att politiken drar till sig människor som har starka viljor som vill påverka. Och här sker det en kollision inom politiken som jag tror drabbar alla ledare. Jag tror jag har fått samma kritik delvis. Att jag pratar om lyhördhet, det gör alla politiker. Men jag har mött få som skulle du kunna kritisera dina medarbetare lite så vid sidan om i någon tidning? Nej, det finns skillnader kanske. Jag hoppas det är en del skillnader. Men det finns men ändå, den här kluvenheten, den tror jag finns hos väldigt många makthavare. Att man pratar väldigt mycket lyhördhet, men man har svårt att leva upp till det. Därför att du är ju inne i politiken för att du vill bestämma. Vad säger du? Känner du något du känner igen från andra delar när det gäller ledarskap? Jo, det är klart jag gör. Men det jag tror är nyckeln här är förmåga att bygga tillit. Jag tror att det gäller i näringslivet, det gäller i politiken. Jag är ganska säker på att om jag kritiserar mina medarbetare på detta sätt så bygger jag inte tillit. Mm. Och finns tilliten där, då kan jag kritisera. Jag vill hinna med Mona Sahlin också som nu faktiskt är kanske parti, eller hon är partiets nya ledare och kanske framtiden så måtta. Hon talas ofta om henne som en lyssnande ledare. Mm. Vad hoppas du att det ska leda till, Lars Stjernkvist? Jag hoppas att politiken i framtiden ska vi kunna rekrytera människor. Alltså, politiken är ju lite grann av en krisbransch där partierna tappar medlemmar och annat. Och det är klart, ska politiken överleva i framtiden så måste vi bli bättre på att lyssna, och ledarna måste bli bättre på att lyssna. Och jag hoppas att det kan ske utan att man för den skull förlorar i handlingskraft. Och för den behövs naturligtvis också, den här balansen. Men visst är det så. Att vara en lyssnande ledare, är det enbart av godo? Kort sagt ja. Men ibland när vi pratar om lyssnande ledare så menar vi egentligen en ledare som inte vågar ta beslut. Och då är det inte bra. Men lyssnande, att kunna lyssna, att kunna se, att kunna känna in är alltid bra. Har Mona Sahlin den då bufflighet som kanske behövs? Ja, det tror jag. Ja, som behövs. Du har varit inne på det, att han ändå varit en... Ja, jag tror att hon har också den styrka som behövs och modet att fatta beslut. Sen hoppas jag att Mona, precis som andra ledare, också kommer att behålla det styrkan i Görans ledarskap. Nämligen den här känslan och kontakten med vad som händer i Munkfors och Norrköping. Vi får se hur det går för henne. Tack så mycket för att ni kom hit ikväll. Nu ska vi byta ämne.